Vi ska avsluta med att berätta om ett spännande projekt där scenkonst möter forskning. Ett projekt som gick av stapeln, eller initierades i våras den 13 april, som heter Människans scen. Där det är 9 forskare med olika expertis, 2 dramatiker, 3 regissörer, däribland Carl Dunér som ni träffade just. Som har ställt sig frågan, vilka är de nya berättelserna om människan och hennes förhållande till planeten? Och jag skulle vilja att ni hjälper mig att välkomna en man som blev utsedd till årets miljömäktigaste 2014 av tidningen Miljö... Effekt heter det. Men det är aktuellt, ja. Han bad mig säga det nämligen innan, så jag ska ner. Johan Kuylenstierna, välkommen. Tackar. Som, och för att bli utsedd till det så måste man ju till exempel vara chef för Stockholm Environment Institute, eller hur? Du, det här projektet, Människans scen, vad handlar det om? Vad vill ni att det ska väcka för tankar? Ja, alltså människans scen kommer faktiskt från en term som man använder mer och mer internationellt som kallas antropocen, det vill säga att människan är den stora skapande kraften på planeten jorden. Och det är som du säger, vår relation till planeten har förändrats. Vi påverkar planeten på ett sätt som ger oss ett väldigt speciellt ansvar. Forskningen har ju sagt det här väldigt länge, men forskningen är också väldigt frustrerad över att det är väldigt svårt att få det här engagemanget, övertyga politiken, beslutsfattare om att vi måste ta det här ansvaret och vidta åtgärder. En av dem som är med i projektet är Snöjen, och jag förstår att han har tydligen sagt att han utifrån ert arbete sa att det är mer dramatik i forskningen än på teaterscenen. Precis, och det är ju lite fräckt här, därför att det betyder kanske att ni får mindre publik här och folk kommer att springa ut och titta på världen istället. Men jag tror inte det. Jag tror att man kan förena de här sakerna. Ja. På vilket sätt? Jo, men det är ju så. Alltså, vi tittar på klimatförändringar, vi tittar på resursbrist, konflikter och så vidare runt om i världen. Så det är klart att vi ser att det finns enorma utmaningar. Det är en enorm dramatik som pågår runt omkring oss. Det ser vi ju även vad som presenteras här under hösten. Dramaten ligger ju i frontlinjen att lyfta de här frågorna. Så det är naturligtvis grunden även för den här dialogen. Och du har sagt, men projektet handlar om att scenkonstnärer och forskare och forskningen ska mötas på lika villkor, om jag förstår det rätt. Så är det. Ja. För att ofta har det varit så att forskningen har presenterat en historia och sen kanske vi har bett teatern eller konsten att presentera den här historien. Här sitter man ner från början. Jag ska säga det att en av mina forskare, jag frågade honom när han kom tillbaka från det första mötet som han hade haft med då några av dramatikerna. Hur var det då? Vad tyckte du? Det var skitläskigt, sa han. Och det är lite grann det vi vill komma fram till, alltså forskare som hittar nya sätt att samarbeta och kommunicera. Och jag tror att det kan bli oerhört spännande, men vi vet faktiskt inte ännu vad slutresultatet blir. Så kommer det vara. Och det här slutresultatet, eller början på ett resultat snarare, kommer att ske till att börja med den 7 december. Tack så hjärtligt! Tack så jättemycket! Tack.